lovande svensk artist som sjunger en låt av Stevie Wonder som heter I Wish, och artisten från Tyresö, Lisa Nilsson. Är du målmedveten i den bemärkelsen att du är jättefanken på att bli stjärna? Jag har gett mig fanken på att hålla på med det här tills jag dör. Om det sen blir stjärnstatus på det eller inte, det är liksom upp till andra att avgöra på något sätt. Det handlar ju väldigt mycket om image, vilken framtoning man väljer, hur stor portion av sexuell anspelning och så vidare. Vad tycker du att du har valt? För mig framstår du mer som kanske en ung Sofia Loren än en Madonna. Ja. Det var väldigt snällt, det gillar jag. Jag klär mig inte i helylle jämt sådär. Jag gillar att försöka se lite spännande ut. Så då... Lite utmanande, ja, lite utspelande. Lite utmanande vill jag göra. Inte för mycket. Nej, jag gick lite över gränsen tyckte jag ett tag. Men jag försöker tona ner det nu. Alla de här björnarna kommit tidigare? Därför att jag har inte gjort tillräckligt bra musik till det. Kvalitet är ju ingenting som bara poppar upp, utan det får man slipas ju. Vi läste mina första recensioner så stod det alltid att det var en så kallad slipad, oslipad diamant. Jag vet inte, jag håller väl på att slipas. Och det är precis som i det privata livet och som person, så såklart att det är samma sak i mitt artisteri. Så ord som MILF har dykt upp. Det skrattade vi åt på sms häromdagen. Vad är det? Vad betyder det egentligen? Ja, just det. Okej, det har med liggning att göra. Ah, och att man har fött barn och att man ändå kan ligga. Det är ju spännande. Helt unikt. Det är helt absurt. Men i alla fall. Och det var på lunchen när Sven-Bertil ska sjunga. Och man bara tänker så här, han valt den. Han har valt den. Redan där är det så här... Det här kan bli lite magstarkt för mig. Så många människor omkring mig utan varken mening eller mål. Jag har himlen runt hörnet. En egen ängel i en säng. Som om himlens alla små stjärnor sjäng för mig, sjäng för dig i en underbar refräng. Du är himlen runt hörnet för mig. Klippta vingar kan ändå ta oss fram, ta oss runt.
Jag har liksom så bestämt för mig att det här är en enkel poptext. Jag tror inte att det finns någon poesi där. Jag tror inte att det finns en berättelse som handlar om mig. Rad 1. I got a new life. Jag har ett nytt liv. Redan där händer det någonting. Så här. Jag har ett nytt liv. Du skulle bara se mig. Jag är glad. Tänk att jag stannar kvar så många år. Inget är gratis, men nu har jag inga tårar kvar. Så här, ja, det är en enkel poptext, men den är fullständigt tidlös. Och den är jätterelevant. Och på svenska blir den poetisk. Så jag fick rubbet som jag inte trodde fanns. Bara så här, klev rakt ut och var så här, up your face. Liksom. Smaka på den här då. Design. Liksom. Här, en riktig kanon-evergreen. Som jag bara, plötsligt så har jag den i mitt liv. Och nu var fick Jenny den. Hon blev jätteglad. Träffas. Jag behöver endast dem som har bränns fast. Gått in i hjärtat, känns i varje hjärt. Klapp, klapp, klapp. Vill dit är ingen skitsnack. För jag vet att husen är tända för dem som har lämnat. Vår plats så snabbt, gud vad jag längtar. Må vara bättras, trots allt. Jag känner mig inte ensam, hoppas att vi träffas. Jag behöver endast dem som har bränns fast. Gått in i hjärtat, känns i varje hjärt. Allra först var det ju såklart när liksom mitt stora genombrott med Himlen runt hörnet, det satte ju liksom en slags prägel på förväntningen om vem jag ska vara, hur jag ska se ut, vilken typ av låtar, hur låter jag när jag sjunger. Mm. Och sen intrycket av den imagen som förekom liksom min mognad, så att säga. Att jag anpassade mig då efter den imagen ett tag, och så har jag varit tvungen nu att utforska det lite grann. Hur kommer det sig att jag tillät den under kastelsen så pass mycket? Vem var den där som du tyckte att det blev för trång? Vem var den imagen som du ändå anpassade efter? Skulle alltså tittar jag på bilderna? Ja. För musikaliskt är en sak. För där tycker jag att jag var fri och ganska kompromisslös ändå. Och liksom lojal med min med hur jag vill vara i musiken. Men som bild och som kvinnoutseende så tyckte jag att hon... När jag tittar på henne då, som jag kallar henne, mig, så är hon ju liksom en slags nästan överklassmänniska som är ganska liksom genomtänkt, lite återhållen, lite hemlig. Liksom, det finns en kontroll i henne. Och så tänker jag på hur jag alltid har varit. Och det stämmer liksom inte det alls. Tänk om någon hade sagt till mig, eller om jag hade kunnat få någon slags insyn liksom då. Att det är så där kommer vara då. Jag har aldrig för mitt liv kunnat föreställa mig att det var liksom omvända världen. Jag trodde nog att det skulle liksom smalna av och bli tyngre och liksom tråkigare. Mindre uppmärksamhet, liksom lite så här borträknad kvinna. Så här, vad är det för en gammal skrynklig barnafödare? Så här, som ingen vill ligga med dig. Det är så här, någon slags... Det fanns ju sådana bilder på den tiden som vi matades ju med i litteratur, i film, i bild, överallt. Det finns ingenting med det som stämmer. Det var tvärtom. Det var roligare och roligare och roligare och friare och friare och friare. Och... Det är ju roligare att leva som 50.